För då skulle jag vilja hälsa välkommen till Py Söderström som är marknadschef på Elib. Och nu ska vi få höra lite grann om EPUB 3 och möjligheterna med det. Varsågod. Ja, tack. Jag ska bara få ordning på tekniken. Det är bra att ha den på sin sida. Hej allihopa. Jätteroligt att få vara här. Jag fick när jag kom hit frågan av en person om hur det kändes inför att stå och prata inför just den här publiken. Och då sa jag precis så som jag känner. Jag känner mig oerhört ödmjuk. Och vi har haft talare här, Marcus Gylling, om EPUB 3. Och ni kommer också ha imorgon om EPUB 3. Och mitt perspektiv kommer bli lite grann EPUB 3, men en hel del annat också som jag tänker att just jag kan bidra med. Jag tänkte faktiskt köra en sån här dagordning, att jag berättar lite grann just om Elib och Elibs verksamhet och vad vi gör. Och sen lite grann om EPUB 3 och några andra milstolpar kring tillgänglighet utifrån vårt perspektiv, det vi jobbar med. Och sen avrunda med några allmänna trender kring e-boksmarknaden som jag tänkte kunde vara intressant att ta med sig också. Och om vi då börjar med företaget jag jobbar på, jag har varit där i 10 år. Så jag har då följt den digitala bokens resa genom Sverige från när i princip nästan ingen var intresserad överhuvudtaget eller var som frågetecken och inte alls förstod vad det här var för någonting utom en grupp människor och det var bibliotekarier. Och nu är det liksom som att resten av omvärlden har vaknat till liv lite grann och är med på noterna och hur fantastiskt digitala böcker kan vara för att öka tillgängligheten generellt av litteratur så att säga. Och nå Elib då, vilka är vi? Vi har jobbat i 12 år med de här frågorna. Vi är en distributör av digitala böcker, både e-böcker och ljudböcker. Och vi är ett så kallat business-to-business-företag. Det innebär att vi inte jobbar med några slutkonsumenttjänster egentligen, med ett undantag, och det är webbsidor där låntagarna laddar ner och lånar digitala böcker. Och vi ägs av 4 förlag och vi är 11 som jobbar där då med produktion och lite allt möjligt. Och vi har då ett uppdrag och en målsättning med vår verksamhet. Och det här är det som vi ska jobba utifrån. Och det är att vi ska utveckla och gynna den digitala bokmarknaden i Skandinavien. Och att vi ska utveckla och erbjuda tjänster som är tillgängliga för alla, öppna för alla. Icke-exklusiva avtal, exempelvis transparenta affärsmodeller. Det ska inte vara svårt att ta reda på vad som kostar vad och så vidare. Så att vi är helt öppna med alla den typen av frågor. Och vi har heller inget vinstkrav, så det är ingen kvartalspiska som kittlar vår nacke som det är på vissa företag. Utom eventuell vinst, vi ska givetvis ha en god ekonomi i företaget, men eventuell vinst ska gå tillbaka. Så helt enkelt så ska vi vara en branschaktör som välkomnar alla aktörer inom bokbranschen. Och det har vi fått jobba ganska hårt på att få fram vart efter debattens vågor går. Till exempel att vi inte är ett monopol. Vi har varit ensamma, ja, men det är inte ett monopol. Så vi välkomnar fler aktörer på alla områden. Då tänkte jag att vi skulle kika lite grann på innehållet, vad det är som ligger i vår distributionsplattform. Och i dagsläget, nu har jag en liten tabell här med hur e-böckerna har vuxit år från år. Och då kan man se att 2008 var det 1500 e-böcker, ett år senare 1800, tog alltså ett år att få in 300 nya böcker. 2010, 2800. 2011, 3800, då fick vi in 1000 nya böcker på ett år. 2012 5500. Ja just det, sen 1000 böcker till då 2011. Och 2012 5500.
ja, nu står jag och rabblar de här siffrorna för att jag frågade förut om det fanns någon synskadad i publiken, så jag känner att då vill jag läsa upp vad som också står. Vår prognos inför 2013 är att vi kommer ha närmare 10 000 böcker, så att takten ökar på. Och hur många böcker som finns i systemet är en ganska stor fråga, därför att idag, de som har börjat läsa e-böcker, de förväntar sig att allt ska finnas. Det var ungefär som när jag jobbade i bokhandel och någon kom in och frågade efter en bok som var slut på förlaget, och så sa jag att den var slut på förlaget. Ja, men då kom jag in när den finns igen, och då fick man förklara, men den är slut, den finns alltså inte. Ungefär den oförståelsen är idag, för att varför finns inte den här boken? Och bakgrunden till det är många, men det handlar ju om att flera förlag har inte börjat ge ut e-böcker. Man kanske har börjat, men man har inte börjat med sin backlistutgivning. Man måste börja med för det första att ta ett beslut i organisationen. Det här är någonting vi vill göra. Man måste få alla avtal med upphovsmännen på plats och så vidare. Men det händer väldigt mycket just nu. Och vi har sen starten distribuerat, jag skulle prata lite om marknaden också, sen starten har vi distribuerat totalt 4 miljoner digitala böcker, då både e-böcker och ljudböcker. Nu under 2012 har vi i snitt distribuerat till försäljning e-böcker 10 000 i månaden. Så hela svenska folket 10 000 e-böcker i månaden. Och till bibliotek så har vi distribuerat e-böcker 73 000 i snitt varje månad. Så det är alltså ja, 7 gånger så många till bibliotek. Men både försäljningen och biblioteksutlåningen ökar i samma takt. Så de har ökat, om man jämför med förra året, med ungefär 140-150%, mellan 140-150%, så att kurvorna ser liksom likadana ut även om det är olika volymer. Och ljudböckerna så är det 13-14 000 i månaden, både till försäljning och på bibliotek, så det är ungefär lika mycket. Då, innan jag avrundar om Elib, bara se hur vår grundmodell ser ut. Vi kan säga att vi har 4 grundtjänster som vi erbjuder våra kunder. Våra kunder är då förlagen, återförsäljarna, biblioteken och så småningom skolor också. Det är produktion, distribution, skydd av upphovsrätt och avräkning, kan man sammanfatta de tjänster som man får när man anlitar oss. Vi har idag 450 förlag som har lagt in sina böcker i systemet, och det är cirka 25 olika internetbutiker som säljer och drygt 270 kommunbibliotek som lånar ut digitala böcker. Och det är 0 skolor, det är, för det är nämligen en ny tjänst som vi kommer att lansera nästa år. Och då, om man tittar på hur vår plattform, så ska jag visa lite grann inom vilket område vi egentligen verkar. Och då har jag valt att kalla det för Elibs ekosystem. Så om man talar ur tillgänglighetsperspektiv, så det vi kan göra, det som är inom den här sfären som har med produktion av digitala böcker att göra och distributionen. Och för att tydliggöra då vad vi inte kan göra, är det till exempel hur läsarprogrammen ser ut eller hur sajterna ser ut där böckerna säljs. Men vi vill ju kunna göra det lätt för läsarprogrammen och för sajterna att göra böckerna tillgängliga för alla. Och då har jag plockat ihop här 4 stycken milstolpar för tillgänglighet i vår verksamhet. Och den ena är då, där har vi milstolpar. Det är formatet EPUB överhuvudtaget, inte bara EPUB 3 utan formatet EPUB. När vi förstod att det här var på gång, så kände vi ett smått jubel inombords, därför att äntligen ett standardiserat format, alltså internationellt standardiserat, att det var öppet. Det var ingen som ägde det, det var inga licensavgifter och så vidare. Och all information kring formatet fanns tillgängligt. Och det var lysande att det var flödande format, och det kändes som här hade man verkligen tänkt rätt och arbetat rätt från början. Och lite grann jämförde vi det med för vad MP3-formatet var för ljudböckerna. Och det här underlättar förstås på många olika sätt, både produktionen och distributionen och konsumtionen av böckerna. Och det framgick redan från början att det här skulle bli ett framåtkompatibelt format som skulle gå att vidareutveckla. Och det gjorde det ju också i och med EPUB 3. Så jag har en slide här också om EPUB 3. Och EPUB 3 har vi ännu inte
börjat producera i, utan vi håller oss ajour med vad som händer på området. Och jag skulle tro att det sitter flera människor här i publiken som egentligen kan mer om EPUB 3 än vad jag kan. Men vi är medlemmar i DPF och vi följer vad de lägger upp där. Och vi var nere i bokmässan på Frankfurt och tog del av workshops och så vidare kring EPUB 3 och HTML 5. Och orsaken till att vi ännu inte har börjat producera böckerna i EPUB 3 är att läsa program, eftersom man kan göra så väldigt mycket i EPUB 3. Och förlagen kan producera egna filer och lägga upp i vårt system, så kan det finnas en enorm massa funktionalitet i filerna som sen går förlorad i och med att läsarprogrammen ännu inte kan fånga upp all funktionalitet i EPUB 3. Till exempel Adobe Digital Editions, som är ett vanligt läsprogram och som är det som används för e-böcker på bibliotek till exempel. Så innan vi vågar släppa loss potentialen i EPUB 3 så vill vi att Adobe kan, ja, till exempel spela upp ett videoklipp eller en ljudfil från en EPUB 3-fil. Och jag har tagit med lite saker av det som finns med i EPUB 3. Jag stötte på en bok i EPUB som handlade om EPUB 3. Så tänkte jag, det var ju genialiskt. Man hade gjort en bok om EPUB 3 i EPUB 3, men så visade sig att det var en EPUB 2-bok som de hade trixat till lite grann. Men i alla fall, video- och ljudklipp kan man lägga in. Det kan man göra i EPUB 2 också, men det är bättre anpassat för det. Man kan länka ihop texten och ljudet. Man kan lägga in animationer och sen så att det finns språkstöd för globala språk, som man kan läsa från höger till vänster och så vidare, arabiska, kinesiska, japanska. Interaktivitet, man kan lägga upp enkäter i EPUB 3 och olika designmöjligheter. Tidigare när förlagen har velat göra böcker som kanske innehåller mycket diagram och grafer och så vidare, så har vi alltid varit tvungna att rekommendera att man tar fram just de böckerna i PDF, därför att EPUB inte riktigt hade det rätta stödet för att hantera det på ett snyggt sätt i det flödande formatet. Rullgardinsmenyer, alltså det påminner mycket kanske om vad en enkel webbsida kan göra. Och matematiska formler har man pratat om också, hur man liksom kan sätta in en matematisk formel i EPUB 3 och den liksom behåller sin korrekthet, kanske man ska säga, eller så, när den flödar om. Och en viktig sak som man pratar mycket vad just gäller tillgänglighet för kanske vid läshinder och så när det gäller EPUB 3 är all den, det här kanske ni